Dag 49. Kvinnan vid påminner om många moderna svenskar. Utifrån kristen tro har många vanliga svenskar religiösa uppfattningar som är synkretistiska eller vidskepliga. Många tror på kristaller eller kraftfält. Eller också blandar man österländsk religion med kristna tankar. Religion har blivit en konsumtionsvara idag där var och en skapar sina egna trosystem. Eller också avfärdar man all religion som rent nonsens. Oavsett vilken inställning vi möter så är berättelsen om kvinnan vid Sykars ett talande exempel. Jesus ägnar sig inte åt att läxa upp kvinnan eller kritisera henne. Istället fångar han upp hennes andliga längtan och leder henne steg för steg till upptäckten av vem han själv är. När hon väl har gjort den upptäckten lämnar han henne. Den kristna kyrkans uppdrag är inte att kritisera människors tro eller moral. Det gjorde inte Jesus. Men kyrkans uppgift är inte heller att bekräfta människors egna trosföreställningar eller bristande moral. Jesus säger som det är till kvinnan men han gör det på ett sätt som löser henne istället för att skuldbelägga henne. Kyrkans uppgift är att peka på Jesus och hjälpa människor att upptäcka honom. I den upptäckten finns livsförvandlande kraft oavsett hur människors livssituation ser ut. Andlig övning. Be om att du får uppleva kraften hos Jesus. Som lärjunge behöver du vara mer upptagen av kraften och möjligheterna hos Jesus en av problemen och svårigheterna i samhället. Gud välsigna dig idag.